Tjena, tjena, vad kommer det? Nu är det dags för en ny episod av Dark Souls. Ja. Det finns väl inte så mycket mer att säga. Vi drar väl igång med en gång. Sist gick vi ut igen med en stor port. Nu fortsätter vi. Springa upp the back and zigzag. Vad ska man göra här då? Cinematic! Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. En stor pippifågel, en väldigt stor pippifågel. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lodra. Fly on the wings of love, fly me, me fly. Tack fågel, för jag vet var du tog mig. Oj, vad han ser sliten ut. Ska vi se här. In Lorn, level up and kindle at bonfire. Bonfire, bon, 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 bonfire! Okej. Okay. Liv, jag vill inte göra någonting där. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first. But there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. Well, since you're here. Jaha, vad trevligt. Nu ska jag springa runt och samla massa själar för att kunna bli mänsklig. Tack för mänskligheten. Vad har ni där här uppe då? Undrar om det finns någonting i den där kistan? Här har någon redan raidat. Ser jag. Det är någon som har redan tagit allting här. Det är någon som inte ville att lilla Olof eller Bernt här skulle bli mänsklig. Så han tog alla hans grejer. Åh, oh, där. Firebomb. Åh! Oh. Let's get a fire starter! Back to gesture. Så jag kan göra massa gester för honom. Hej! Fetto, hör du mig? Nej. Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thoroland. Have you business with Nej. Us? If not, I prefer to keep a distance, if possible. Men vet du vad? Jag vill döda dig. Slå inte i väggen. Okej, okay, nu markerar vi honom. Kom igen nu, Fetto! Sluta! Jag kanske inte ska döda han eller någonting, jag vet inte, men jag vill prova. Wow, det där var magnifika fett för skador det. Ooh. Ooh, vad du är duktig. Jag är helt exalterad utav dina... Oj! Han slog mig med sin mage. Stop it! You dare not fight like a girl! Du slåss av en tjej! Kom igen nu då! Kom igen nu då! Kom igen, slå bra! Kan du sluta hålla på och heala dig eller? Sätt jag kniven i ryggen på dig igen. Huh! Smaka på den, din... Wow, vad mycket det där tog! Kanske inte ska slösa på dem. Ja, vill du ha en bomb eller? Smaka! Tjockis. Boja! Ägd! Bra att de har mänskligheten om döda folk. Det känns ju väldigt mänskligt att hugga kniven i en person som man aldrig ens har mött förut. Åh, tjena! Är det de här jag ska döda kanske? Oj, jävlar! Kom då! Oj, glömmer alltid att targeta. Varför så kastar du grepp om mig, Stefan?
Jag tror nog de kastar ovanifrån, om jag ska vara helt ärlig. Ja, det gör de. Så nu ska jag gå upp, för nu är jag arg. Nu är jag arg på dig. Du kan inte hålla på så där. Nej, men sluta inte hila dig nu! Så kastar tjockisen på marken. Åh, de ramlar ner. Oj, här var de många, här var de många, här var de många. Åh, kombo! Tre grabbar i en smäll! Like a ballsack. Jävla mänsklighet. Wow! Det där var med en söt liten råtta. Är du snäll, råtta? Råtta? Oj, råttan är för fan en tuppka. Yeah! Nice, jag dödade råttan med tuppkan. Han dog så fort jag tittar på han. Jag tittar på han. Wow! Wow! Undeadburg. Låter nästan som Gothenburg. Vad dåliga de är. De är jättedåliga. Kan du inte hålla på att kasta grejer på mig? Det är olagligt. Ner med dig. HP, det vore ju något. Vi tar en sup. Och får lite liv. Åh! Oh! Vad är det? Wow! Stor fågel! Sitter fast i mitt ben. Släpp mig! Släpp mig! Dumma. Jag ska aldrig mer prova nya grejer. Jag ska inte klicka på klämmar som helst. Jag vet vad de gör. Och då dör man. Nu är jag arg. Nej, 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 nej. Det där var nära. Det kom ingen stor fågel. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Jaha, jag får tillbaka mina grejer där, okej. Okay. Jag vill döda han först. Bilbågsskytten. Nu ska jag springa ner och ta tillbaka alla mina grejer som de snodde. Oh, de där är inte schyssta de där. De är jätte-OP och jag har inga... Nej, jag har inga bomber att kasta. Vad var det här? Okej, okay, det är... Ja, nu förstår jag. Du får skälla dig ta dem. Men sluta stå där och dricka. Nu struntar jag i dem där. Tack. Det behövde jag. Men då blir det här bra ställe att bryta den här episoden. Glöm inte att klicka på gilla knappen om hela den här episoden utav Dark Souls. Så hörs vi i nästa episod. Tack och hej. Lever fast dig. Kolla, jag spjuter eld på. Ja, det är en till här också. Kolla, knorren sticker upp. Eller det är lussen. Nude. Boink. Jag spjuter eld på alla minuter. Du vet inte.